Sverige har ett rikt kulturarv men det är utspritt i många olika arkiv och samlingar i vårt avlånga land. Vad finns bevarat? Och var ska man leta efter information? Det är inte helt lätt att veta. Det är inte heller självklart att olika digitaliserade samlingar har förmågan att kommunicera med varandra. K-samsök identifierar gemensamma begrepp, namn och termer i de olika kulturarvssamlingarna och gör dem till pusselbitar som passar ihop med varandra. Det här kallar vi för att harmonisera data och det görs helt utan att påverka innehållet i källan. K-samsök skapar även länkar som förklarar hur olika samlingsobjekt relaterar till varandra. Vi tar Selma Lagerlöf som exempel. Genom K-samsök kan olika samlingar med innehåll relaterat till Selma kopplas samman. K-samsöks länkar förklarar också hur de olika kulturarvsobjekten relaterar till Selma Lagerlöf. Om det är något hon själv skapat, om det är något som handlar om henne eller som avbildar henne. Det betyder att när du gör en sökning på Selma Lagerlöf så kan du hitta en rad uppgifter länkade till henne. Som var hon bodde, vilka museer som har kostymer som används i hennes pjäser, arkiv som har brev hon skrivit, konstnärer som målat av henne och så vidare. Källan för de kulturarvsdata som presenteras framgår alltid tydligt i K-samsök. Bilder och media i K-samsök måste vara uppmärkta med hur de får användas. Det framgår om det finns upphovsrätt eller andra villkor som användarna måste ta hänsyn till. K-samsök ger dessutom utvecklare verktyg för att skapa webbsidor och appar. På så sätt kan det digitala kulturarvet utvecklas och anpassas för olika målgrupper och för olika syften. Till exempel för skolelever, turister och släktforskare eller för att fördjupa upplevelsen för museibesökare. Och allt det här kan vi alltså göra utan att påverka själva innehållet i samlingarna. Kulturarvsdata i K-samsök kan även länkas ihop med och berikas av data från andra källor. Till exempel Wikipedia eller Europeana. Med hjälp av K-samsöks verktyg kan kulturarvsdata översättas till andra språk, automatiskt. På så vis kan människor runt hela jorden hitta sånt de är intresserade av och som de inte ens visste fanns i våra samlingar. K-samsök är helt enkelt en viktig pusselbit för ett tillgängligt och demokratiskt kulturarv.